Nazistiska nordisk motståndsrörelse NMR hade på lördagen fått tillstånd att hålla möte på Kungsholms torg och marschera längs en av polisen tillståndsgiven rutt på Kungsholmen i Stockholm. Nazistiska NMR, de ville ju gå en annan väg i betydligt mer centrala delar av Stockholm längs med Sveavägen bort till Mynttorget som ligger då nära riksdagen och slottet. Det fick man inte göra, det är ju väldigt mycket annat som pågår. Istället blev de kvar på Kungsholms torg där motdemonstranter samlats vid polisens avspärrningar. Helt enkelt för att markera opposition och också detta som har skett i vår historia. I förföljelse av judar och allt detta. Jag är här tillsammans med Hedi och Linnea och många, många fler för att med demokratiska metoder manifestera mot nazism och för alla människors lika värde och frihet. Det verkar verkligen som att det behövs idag, att vi är många som står upp och som kämpar för det vi tror på. Vid 2:30 gick en handfull personer från NMR upp mot korsningen vid Skelegatan och Hantverkargatan där motdemonstranter samlades. Flera motdemonstranter försökte då konfrontera gruppen, bland annat med prideflaggor, innan polis tog NMR-anhängarna tillbaka till Kungsholms torg. På andra ställen i Stockholm hölls fler demonstrationer. Revolutionär kommunistisk ungdom, RKU, demonstrerade för strejkrätten på Norra Bantorget. En djurrättsmarsch gick även mellan Vasaparken och Humlegården. Samtidigt samlades aktivister för något som de kallade för en gatufest mot fascism. Strax före 4 fördes en grupp på uppskattningsvis ett par 100 personer, flera av dem maskerade, av polisen längs med Vasagatan nära centralstationen. Där försökte flera personer bryta polisens avspärrningar. 2 poliser blev sprayade med röd färg och en person blev påriden av en polishäst, men behövde enligt uppgift från polisen inte uppsöka sjukhus. NMRs demonstration avslutades med att polisen slussade ner anhängarna i tunnelbanan där de sen fick åka ut till huvudstaden.